Vi är på väg. Ja, men inte vet jag hur jag ska lösa det. Men du får läsa i manualen. Ja, det var ju jättebra hjälp. Hoppa in, Maja. Mamma, kan jag få följa musik? Ja, det går väl bra. Tänk inte vad det är som är fel. Nu rinner det, för du är ett riktigt luder. Du hukar dig ner och bara suger. Jag tar fram vet du vad, Maja, nu får du byta låt faktiskt. Men varför? För att jag säger det, Maja. Det var du och jag typ varje dag. Vad var det jag sa? Vi skulle bli stora någon dag. Du var tjock och jag var smal, men jag slickade din anal som en jävla ritual. Jag var aldrig inne. Nej, nu vet du vad, Maja? Nu kör vi ljudlöst, tycker jag. Vi bestämmer så. Du sa ju att jag fick välja musik. Jag vet att jag sa det, men det var innan jag kände att jag vill ha ljudlöst.